Hej! Tänkte visa hur man gör en färgcirkel. Och till det behöver vi en passare. En linjal. En penna. Ett sudd. De tre primärfärgerna. Gult, blått och rött. Behöver en pensel. Och vi behöver lite vatten. Vi börjar med passaren. Man ställer in den till önskad storlek. Det här blir ju radien. Viktigt att inte ändra den sen. Vi behöver samma inställning. Vi gör en cirkel. Så. Vi vill ha 6 stycken lika stora tårtbitar. Då sätter jag passaren någonstans, drar ett litet streck, flyttar passaren, drar ett nytt streck, flyttar passaren, drar ett streck, flyttar passaren, drar ett streck. Passaren och drar. Och det sista strecket. Så. Tar jag min linjal och min penna. Så drar jag linjer tvärs över. Från det ena krysset. Till det som är på motsatta sidan. Så. Vi drog alltså cirkeln runt. Sen använder vi samma avstånd och gör 6 stycken markeringar. Och vi har fått 6 stycken lika stora tårtbitar. Sen tar vi våra 3 färgpennor. Jag kommer inte visa hela processen, det skulle ta lite lång tid. Men vi behöver ha gult. En ruta som vi fyller med gul färg. Vi behöver blått. I en. Och rött. I de andra tomma rutorna eller bitarna kommer vi att blanda färgerna. Så här kommer vi att ta rött. Och sedan blått. Så det blir 2 lager med färg. Här blir det gult och blått. Och i den sista blir det gult och rött. När man har fyllt alla bitarna helt så tar man en blöt pensel och blandar ut. Den här färgen. Och den kommer att blanda sig så att det blir en grön färg. Så gör man med alla delarna i färgcirkeln. Och när det är färdigt kommer den att se ut så här. Och det ska vi göra idag. Tack så mycket!